Biff 9 ska vi ställa upp ett uttryck. Om Hanna tjänade 2000 kronor mer skulle hennes månadslön vara 1,5 gång så hög som Noras. Skriv ett uttryck för Hannas månadslön då Noras månadslön är x. Som Noras månadslön är x. Om Hanna tjänade 2000 kronor mer skulle hennes månadslön vara 1,5 gång så hög som Nora. Så 1,5 gånger x är ju Hannas lön. Förutom att hon måste tjäna 2000 kronor mer så skulle den vara så. Alltså är hennes lön 2000 kronor mindre än det där. Och det där kan vi skriva ihop som 1,5x minus 2000.